Hej Patreons! Samson heter jag, mig känner ni säkert redan. Vi har lovat i evigheter att vi ska göra någon slags häftig och ball video så att ni får se att så här, era Patreon-pengar leder någon vart. Exempel nummer ett. Den här kameran som filmar mig nu. Den har ni varit med och betalt för. Fan vad nice! Patreons! Patreons! Ni är bäst, ni är bäst, ni är bäst, ni är bäst. En annan sak som jag ur ett mer personligt perspektiv är väldigt tacksam för, det är att jag med hjälp av Patreon-pengar idag kunde betala mitt medlemskap i Sats. Ja! Ser ni det här flabbet? Det ska bort. Och det ska bort genom träning och rätt kosthållning. Kosthållningen har jag liksom börjat med sen innan. Ni vet ju om att jag gjorde en gastric bypass för ett tag sedan. Och jag håller på att gå ner i vikt. Men jag behöver också, du vet, inte bygga muskler. Men åtminstone bränna bort lite fett. För jag har rätt mycket att ta. Och genom ert stöd så har jag kunnat bli mitt medlem i Sats. Patreons! Patreons! Ni är bäst, ni är bäst, ni är bäst, ni är bäst. Det var inte tvungen att det skulle vara just dem, men de råkar ha en lokal typ såhär 100 meter ditåt. Och ett precis bredvid där jag jobbar. Och ett precis bredvid där Frankie jobbar. Så det känns såhär super rätt på något vis att det blev just dem. Jag känner en person som dessutom kunde fixa en ganska okej årsavgift åt mig. Så, tack så jättemycket. Jag har jättemånga som jag ska tacka. Jag tänker inte göra det vid namn för alla ni har inte så här varit okej att jag ska gå ut med namnen och man vet aldrig, det här internet, saker kan hända. Så till er som har varit med och betalat så vill vi ju säga tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Våra liv blir bättre. Patreons! Patreons! Ni är bäst, ni är bäst, ni är bäst, ni är bäst. Och för er som undrar, varför tog Omnipodden plötsligt slut? Vi har förklarat för de som har frågat i princip, men vi kan väl offentligt säga att det som har hänt är att Frankie blev diagnostiserad med en blodsjukdom, eller en blodbristsjukdom som heter anemi, som gör att hon har väldigt lite energi. Hon får tabletter för att hjälpa det, men vi har inte riktigt kommit så pass långt att vi har gått till roten med vad problemet är. Det gör att det är lite shifty och så. Men Omnipodden har inte tagit slut. Vi har tagit en paus, en tillfällig paus. Och vi räknar med att gå tillbaka inom en väldigt snar framtid. Vi pratar inte månader, utan vi pratar ganska nära nu. Detsamma gäller ju förstås klubbklubben, som kommer komma tillbaka med de sista delarna av Liftare Sky till Galaxen. Så att ni som har hängt med oss där, eller ni som inte hängt med, läs i kapp Liftare Sky till Galaxen till där vi var i det senast publicerade avsnittet. Så kom in med kommentarer, så jag tror att det är en eller två avsnitt kvar bara, och sen så har vi läst ut hela första boken. Så häng med på det också. Återigen, tack så mycket alla Patreons. Ni andra som inte är Patreons, det finns länkar här. Eller vet du vad? Vi gör så här. Här, klicka här för att komma till våran Patreon-sida där vi kan donera. Vill du inte donera så här, jag har inte råd att betala varje månad, det går att så här engångsdonera via PayPal också. Det var nog allt jag hade att säga för den här gången, men jag tänkte jag skulle göra fler såna här små videos till er då och då så att ni inte känner att vi har glömt bort er bara för att det är lite tyst för oss just nu. Vi hörs!